tillbaka till Dyrs garage. Ja, det vet du att det är. För du klickade ju precis på det. I alla fall, detta blir en kort liten film om hur byter man glödlampa på en sån här. Volvo V70 2000-2008. Fast detta är 2001. Eller nolla. Den har problem, jag ska bara visa. Felet här. Det är att den positionslyktan. Eller inte lyktan, utan lampan som sitter bakom fungerar inte. Om man ska byta det här bak så är det faktiskt att man måste väpna sig med lite tålamod. På höger sidan så är det inte farligt för då får man in höger handen. På vänster sidan så tycker jag det är rätt så trångt att komma åt. Alltså, jag tycker det är faktiskt lite småbesvärligt. De här uppe, ska man byta något med dem så måste man rycka av högtalaren som sitter här inne. Och ska man byta de här nere så måste man plocka av en kopp. Vi gör så här. Jag visar hur man byter dem här nere och så visar jag bara kort hur man byter dem där uppe också. Om man ska byta lampor där uppe så rycker man av den här. Och sen tar man ut den här. Så. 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 Och så kommer man åt lampan där. De har varit så förnuftiga som att de har satt sådana här pinnar på dem eller sådana där handtag. Så det är relativt enkelt att komma åt. Så, när man har bytt lampan. De två hakarna där ska ner där i. Så, och så klick, lås. Så, då är det klart. Men, nu är det ju inte de som ska bytas utan det här nere. Då tar man ut den. Tar ut den, om den finns. Och så är det här uppe. Och den ena, den är lätt, det är den svarta. Det är backljuset. Den är enkel. Ovanför här sitter halvljuset. Där, ungefär. Den är också enkel. Men nästa, den är lite mer besvärlig. Så där får man köra upp handen här under. Där. Alltså upp där. Och så in i den här höjden ungefär. Och så där klickar man ur den. Ta ut den så och så. De har ju varit smarta för de har gjort en sån där lång pinne. Men det är alltså inte lätt att komma åt där inne. Så den här behöver vi byta. Det var lite fuktigt där. Trots att jag har en sån här låda med glödlampor som jag har samlat på med de senaste 200-300 åren förmodligen. Eftersom det är riktigt gamla lampor som ligger här. Så är det enda jag hittar faktiskt de här två. Och de är 12 volt 10 watt. Och det ska vara 12 volt 5 watt. Men det har jag inte. Men sen då? Så frågan om jag kan slänga dit 10 wattare. I väntan på en 5 wattare. Det får i alla fall bli så i detta fallet. Och så får vi se. Får jag be brorsan. Han ska komma och hämta bilen imorgon. Och då ber jag honom om att köra inom Biltema och köpa en sån 5 watts lampa. Trycker ner. Nej, är det inte samma? Jo. Så. Och sen är det bara in med den igen. Och det är där problemet kommer. Så. Om man tycker det här är besvärligt så är det inte värre än man plockar av den här panelen. Den är relativt simpel att plocka av. Så bort med den här panelen. Det menar vi inte bara rycka av den. Så kommer man åt alltihopa mycket, mycket enklare. Men låt oss kolla om vi fick lysa i lyktan. Nu får vi se om den lyser väldigt mycket kraftigare där på höger sidan. I och med att glödlampan är starkare. Den lyser något om du ställer dig här.
så lyser den något kraftigare. Men detta var bara också ett exempel. Jag ber brorsan plocka med en sån 5-volts glödlampa när han kommer hit imorgon och hämtar bilen. Så byter vi den igen. Men så byter man lampa bak. Hur byter man lampa fram? Det var någon som skrev på kanalen, hur byter man lampan fram utan att demontera hela stötfångaren fram? Och så tänkte jag, vad menar han med det? Men jag tror han menar detta. Kom! Jag vet inte vad den här följaren menade med att man skulle behöva plocka av fronten för att byta glödlampa. Ärligt talat. För det är ju inget problem. Men jag tror att han menar här borta. För att om man ska byta här. Eller är det det att han har en annan modell än jag? För jag tycker inte det är så besvärligt. Det kan, jag tror han menar den här. Så. Här är ju trångt. Men här är ju inte mer trångt än att man kommer åt. Och skulle det vara som så att man inte kommer åt. Så är det ju inte värre än man släpper på den skruven. Jag ska göra det. Okej, släppa den där. T25. Så. Lyfta ut den över kanten där. Och dra upp den. Plocka av den där överloppsslangen. Så. Nu kommer man åt. Men jag undrar om det var det han menade. Men nu är det i alla fall bättre plats här. Och då är det bara att släppa på lampan där inne och byta den. Det behöver jag inte visa hur man gör. Det är ganska simpelt. Det står förresten i instruktionsboken. Ha! Det var en liten kort video om hur man byter glödlampa. Det är inte alls så att det här är så basic. Men vänster bak. Nej förlåt. Höger bak. Man tittar ju alltid på bilen i färdriktningen. Höger bak och höger fram kan vara lite besvärligt. Då. Men annars tycker jag inte det är något problem överhuvudtaget. Då. Så att, ja, det var en liten kort film om det. Ha det gått så länge. Ses vi snart igen. Hejdå. Ska du få en ny husse? Ja, okej.